Rupief nummer 9. Efter en lene ekning på 3% fik Jakob 900 kronor mer i månadslön. Hur stor var Jakobs månadslön för höjningen? Det finns olika sätt att räkna den här. Skulle kunna visa en av dem. Till exempel, vi har ju 3% motsvarar ju 900 kronor. Så har vi 1% motsvarar ju, om vi dividerar det här med 3, så 300 kronor. Alltså om vi dividerar det med 3, vi dividerar med 3. Så får vi 1% motsvarar 300 kronor. Det vill säga 100% skulle motsvara 30 000 kronor. Den är redan okej. Gillar ni ekvation så kan ni göra så här. 0,03 multiplicerar med det gamla är lika med 900 kronor. Så om vi dividerar det med 0,03. 0,03. Så har vi x är lika med. Om vi multiplicerar det med 100. 100. Som ni ser här. Det här har vi gjort exakt samma. Men inte på det här ekvationssättet. Så har vi 10 000. Du är där med 3. Så har vi x är lika med 30 000 kronor. Mm. Så det är olika sätt att räkna. Det finns andra som räknar så här. 3% motsvarar 900 kronor. Det vill säga 100% motsvarar x. Och det gör de så här. X dividerat med 900 är lika med 100 dividerat med 3. Alltså den dividerar med den och sen den dividerar med den. Multiplicerar vi båda led med 900. Så den här blir x lika med. Så 90 000 dividerar med 3. Som är exakt samma som vi har här. Så x måste vara 30 000 kronor. Så olika sätt att räkna.